Visste du att din tv-avgift måns går till både radio och tv? Nej, men visste du att 87 av de 100 mest sedda tv-programmen kommer från Sveriges Television? Men visste du att 80% av Sveriges befolkning lyssnar på Sveriges Radio under en vecka och att de sänder Håll i hatten 330 timmar om dagen? I mer än 30 kanaler, ja jag visste det. Men ja. Visste du att SVT och UR sände över 2700 program förra året? Det var ett om en slips, ett om blomkål, ett om... Nyheter och barnprogram. Björne. Mm. Men visste du att Peter Jihde inte bara är sportjournalist? Han är pappa också. Ändå. Visste du att Deluxe-redaktionen köper sina skämt av Lage Larsson på vädret? Nej. Jo. Visste du att UR-program finns både på webben och går att låna på biblioteket? Nej, det visste jag inte. På bibblan. Mm. Sveriges Television, Sveriges Radio och UR. Du får allt det här för bara 5 kronor om dagen. Ring om du inte anmält TV-mahal.